prova en, för mig, ny produkt. Och det är Annie Sloans Crackler. Ett 2-stegs krackeleringsmedium. Det är lite för mycket Liseberg över det hela just nu, känner jag. Så att jag ska göra någonting med det. Och jag tänker att jag vill framhäva det här lite grann. Så sen kommer jag förmodligen ge mig på en torrborstning på detta för att liksom skugga till det lite grann. Men jag tänker att eftersom att jag kommer vilja använda mig av mörka vaxer för att tona ner det här lite grann faktiskt, så tänker jag att det hade kanske varit kul att prova de här nu då. Och det är då alltså 2 steg som sagt. Det står tydligt både på lock och på burken står det en 1 där och det står en 2 här. Alltså man ska ha på 1 först och 2 sen. Det som jag har förstått nu då är att först har man på den här 1:an. Den ska torka och man kan hårföndstorka den om man vill att det ska gå lite snabbare. Men när den här är torr i alla fall, det är då man ska ha på steg 2. Och då, den här ska man dry gently with a hair dryer. Ja, den här ska man alltså snabbtorka för att den ska ge sprickor. Och de här sprickorna kommer bli lite annorlunda emot sprickor som man har bara med färgen. Det kan ni se här hur det blir. De här blir lite mer som porslinssprickor typ, brukar jag säga. Det blir liksom en helt annan effekt. Så det ska jag prova nu och se om jag kan förstå mig på. Det känns ju inte särskilt avancerat, men man vet aldrig. Det här var en vit, väldigt lös grej som oss. Jag kommer faktiskt gå på och pensla på det här över väldigt stor del av skåpet. För att jag vill ha ganska mycket sprickor liksom. Nu ska det här tydligen då vara att ju tjockare lager jag har på, desto större blir sprickorna på något vis. Men det här kan bete sig lite hur som helst. Så jag kommer på väldigt olika tjockhet med detta nu över det här där jag har haft på det här. Och det här känns lite klibbigt, men det är torrt. Så. Hårfön. Crackler steg 2. Nu kör vi. Och det är nu, mina kära vänner, som den verkliga magin kommer fram. Jag i alla fall kommer använda mig av både svart och brunt vax. För att jag älskar verkligen den färgen som blir. Så, när jag jobbar på det här vaxet nu då, och så drar jag bort det. Det är först då man ser att vaxet lägger sig i sprickorna. Så. Kommer ni inte kunna se det här förrän jag zoomar in, gissar jag. Men det här är alltså jättekul för att det här är verkligen typ magin, kan man säga. Och vem gillar inte magi liksom? Tjusigt, det här kommer bli riktigt läckert.
tumme upp för Annie Sloans Crackler. Den var superkul att jobba med och den räckte långt. Den lilla burken som var räckte till hela skåpet. Och det tycker jag är väldigt långt. Sen kanske jag var lite överambitiös när jag bestämde mig för att krackelera hela ytan. Men jag tycker att det blev så himla bra och det var klart värt det.